bra möjlighet att fortsätta på den inslagna vägen. Gå för 3 poäng imorgon och bjuda på en fin fotboll. Det var kul. Och med den inramningen också. Drygt 20 000 på läktaren. Så det var väldigt fint att vara tillbaka igen och få hålla nolla och ta en seger. Spelskickligt lag. Lite lurig bortamatch. Men jag hoppas att vi kommer kunna bryta ner dem med vår fysik, vår snabbhet och även vårt spel. Men man ska ha respekt för dem. De är skickliga i passningsspel. De slår rätt mycket inlägg på deras anfallare. Så att man får se till att positionera sig rätt. Jobba med fötterna så att man är först in i duellen. För där är de duktiga. Tror BP är ett lag som är jobbiga för alla lag när det kommer till form av att hålla i bollen och mycket rörelse. Och egentligen svårt. De överbelastar på annorlunda sätt. Det är inte så många lag som spelar likt dem. Så att jag tror att de behöver vara lite på tå och nästan vinna några dueller där på mitten för att liksom ställa om mot dem om det går. För de kommer spela den passningen vi kanske inte vill ha och då gäller det att kunna bryta den eller störa dem i den i alla fall. Ja, dels kommunikationen med en överflytt, alltså väldigt mycket. De överblastar ju på ena sidor och om vi inte går dit med tillräckligt många för att vinna den bollen då är de tillräckligt skickliga för att spela ut där. Så att överflytt och låt dem inte komma ur från den sidan när vi väl fått fast dem. Liksom. Tidigare år tror jag att man har underskattat BP men jag tror att man har en jäkla respekt nu för att Brommapojkarna spelar väldigt bra fotboll och har väldigt skickliga fotbollsspelare. Så att, jag tror absolut att det har funnits en underskattning men i år har jag inte hört någon prata om det lika mycket kanske. Kul kvällsmatch och dessutom spelar mot sin gamla klubb. Och vi kommer från en bra position mot Elfsborg så det ska bli jättekul. De har ju sin kultur i att alltid vilja spela boll. De kanske är något rakare i år än vad de var förra året. Lite mer inläggsspel och har en del targetspelare som vi ska se upp med. Men om vi kommer upp i den nivån som vi har haft nu tidigare så kommer det att bli bra. De är ju lite, kan komma med lite vad som helst BP egentligen men i det stora hela så vet vi att de vill ju lira och då vi vet deras styrkor och vi vet deras svagheter så vi ska utnyttja det. Vi går med ambitionen om att vinna alla matcher så att det är väl förhoppningsvis ytterligare ett lag som vi kan göra en bra prestation mot.